Hej, det här var Theresia på bygghemma.se. Jag sitter här vid ett av Westerbergs bubbelbadkar och med mig har jag Marco från Westerbergs. Jag tänkte höra med dig om du vill presentera lite om det här bubbelbadkaret. Ja, det gör jag jättegärna. Badkaret tillhör en serie som heter Momentum. Mm. Det här är Momentum 175. Det innebär att det är 1,75 i diameter. Mm. Det är ett badkar för lite större badrummen. Och för de som gillar att ha gott om vatten runt sig. Mm. Eller om man vill vara fler om bada i det. Mm. Det rymmer lätt 2-3 personer. Du har ett premiumsystem i den här, så innebär det att du har en elektronisk styrning och kan få pulsfunktion i massagen. Du har roterande rygg. Mm. Du har ett bottensystem med boosterfunktion. För lite kraftigare ryggmassage då, eller? Precis. Mm. Boosterfunktionen gör att du får en extra kraftig ryggmassage. Mm.